Ja, det finns väl flera anledningar. En var att Allmänna Svenska Elektriska Aktiebolag tar till här, ASEA alltså. Och kvarteret här ute heter Elektron. Och sen fanns det en biograf i officershuset här nere på stan som hette Västerås Elektrobiograf. Och av alla andra grejerna så vart Elektra. Ja, det var en pinnstolsbiograf med lite lätt stoppning i förrumpan, men det var trästolar så att säga, som man, plaststolar som man satt i. Och med maskinisten stod på knä i maskinrummet, som var en ombyggd trappa. Och det fick bara plats en timme film där, och så var det en kort paus. Och de första åren så serverades det kaffe i den pausen, så maskinisten kunde ladda om i lugn och ro. Men sen försvann det med fikapausen. Det var bara en snabb omladdning, så kanske på någon minut så var filmen igång igen. Den delades upp på tre visningsdagar. Fem timmar om dagen. Med pauser, det var ju en timmes visningar då. Det är väl ungefär som att man numera kan sitta och se sig en hel säsongs tv-serie på sådana här play-sidor på nätet. Ja, de politiska filmerna, de fanns för mig i de dokumentärer som visades, men sen fanns det ju då spelfilmer som visades av mer kvalitetssyfte än någon politisk inriktning. För att den kommunala biografen som visade kvalitetsfilm fanns inte kvar. Det fanns ju bara filmstudio som visade en visning i veckan, så att kvalitetsfilmen hamnade på undantag. Och då fanns det en chans att få en kvalitetsbiograf. Ja, den hänger ju kvar. Även om vi nu kan köra en del populärfilmer som ändå har fått kvalitet. Stämpel på sig, så som Tårtgeneralen, som är en lättsam film då, som då funkar både som kvalitetsfilm och som underhållning. Ja, den betyder bättre visningar i och med att det inte behövde bli någon paus i mitten, och skönare stolar att sitta i. Man fick ju bättre sittkomfort, bäst ljudupplevelse i och med att det blev stereoljud. Det var mono på den gamla bion. Det har ju utvecklat sig att det har blivit då, film och samtal. Det var väl sådana inslag på Bryggargården, men det var inte lika ofta. Men sen när vi har kommit hit så började det utvecklas mer och mer. Nu har det blivit typ måndagsmix. Och sen även det här sidospåret att vi har filmer från olika språkområden, att det har blivit språkcafé, och vi har ju då tagit över och driver kaféet här. Det är ju sådana grejer som har utvecklat sig, som inte är direkt bioverksamhet. I samarbete med Folkets Hus och Parker så kör vi livesändningar som plockas ner via satellit. Så att det är direkt sänds. Ja, det kommer ju lite sådana här serier då och då. Temaserier av olika slag, som var ett land eller ett ämne som går som tema genom fler filmer. Ja, det tycker jag absolut. Den ligger ju lite off rent geografiskt. Det tycker jag är en nackdel för det här stället. Men när man väl kommer hit så är det ju en plats för kultur i vidare mening. Inte bara för bio, utan för samtal, för teater, för upplevelser och så. Och jag kommer gärna hit. Jag tycker om den här biografen också som miljö. Mycket överensstämmer ju med vad SF-bio visar också. Men det känns ju som att Elektra tar in lite mer smala filmer och vågar liksom vara lite mer originella. Sen blir ju publiken ibland ganska liten. Ibland är man ju inte så många i salongen. Men det känns det ganska generöst ändå att man visar den typen av filmer också. Men jag brukar köpa klippkort så att jag ska kunna gå några gånger under en termin.
Så det känns bra. Och sen är det ganska skönt det här att slippa reklamen, tycker jag. För man blir ganska stressad. Ibland kan man få en liten fin kortfilm istället som introduktion.